i herren. I det blåring i hörnan. Vägandes 69,9 kilo. Han är 24 år. Han har 30 vinster. 18 vinster, förlåt. Han är 16 kamps. Mina damer och herrar. I den röda ringhörnan. Från Kristianstad. Elias, the action man, Daniel! Hans motståndare i kvällens final är... Vägandes 69... Holzken! Mina damer och herrar, det är dags att avgöra finalen! Och vem som ska få åka till Oskarshamn? Thank you.
Kör jag! Kör jag!